til mit program. Det danske chokolier. Pej. Her. Rabab. Julegym. Lugter som en ung kvinde. Jeg bliver næsten godfærdig. Det er så himla godt. Skal vi hælde af vætsken? Tager man sådan her drugslag i plast. Hælde med det. Så her. Forsigtigt. Så allting. Vætske og gør. Vætske tager. Havre. En deciliter havre. Tager det ikke færdigt. Det er jo så fedt. Så har vi hvetemøl. Der er smørbar. Gammel recept. 1800-tallet. Underbakker. Mycket bra. Tar du här. Sen kan man ha den här och smörja in olika verktyg. Kan du få bra verktyg hem. Smörbar. Det är bra för magen och smørbar. Min farmor brukar ge mig smørbar när jag var lille. Jag var för 34 år gammal när jag fick min första smørbar. Underbakker. Jag var Aalborg en dag och smørbar. Smørbar. Ja, men det bara med smørbar. Smör. Hur vi är det långsamt. Jag tyckte man kan smälta smör men det blir inte så bra då. Men vi får smöra vidare. Underbart. Lukt underbart med smör. Smör kommer från grisen tror jag. Det är sån här grissmör. Luktar lite gris. Luktar som en gammal farmor. Hon var fett. Eller hon. Så jag tar det. Tvätta händerna bort i vasken. Så. Så. Ja, vätskan är nästan försvunnit från jordgubbar och rabarber. Tar vi så här plåt. Eller händig. Stickar i Köpenhamn. Tar vi saker. Kanske sådär mycket. Vi brukar inte ha med saker. Ska inte vi blanda här. Så blir det bra smörpa. Alltså havrin. Från vart du vill att det ska komma från. Saker. Hvetemøl. Från Malmö kanske. Blanda här. Underbart kort. Som en liten saga kan man säga. En liten saga med smørbar. Det känns som man petar på små barn. Så mjukt. Så små våta flickor. Man kan fista. Man kan pulla på det. Det blir en bra smørbar. Så underbar smørbar. Nu bör man se smulorna komma med. Lite stor klump kan fördela med hvetemøl. Hvetemøl.
Som saftig gege. Saftig gege in de brouw. Smullen we weer. Zo, ziet wunderbaar bruid, versmulbaar. Wunderbaar. Zo. Leden voor muziek. Daarmee weten we. Ring telefoon. Smulbaar. Zet er je op. Ingen halen we erop. Ik kan nog even. Zo, smuurpijn in de bouwpraat, smuurpijn. Zo, het weer helemaal in. Hier, er wordt reden beginnen. Je vader wordt de smuurs beginnen. En doe ik zelf besnoppen. Doe het helemaal toefisk. Met een bin. En we go. Leuk daar. Je schreeuwt het. Bitte, bitte. Ja. Zijn we er? Zo, vrouw. Afdoen stek. Milke best kwam, we talen ze met de boy. Zo, zo. Doe her. Stoel, Pieter me. Ja, maar. Oh, wunderbaar, gaan we weer bij. Zo. Nee. Inter. Dan steeds ook de. Ik ben. Binnen. En zet dit een samrike. Pijl. Zo. Bij zo doen. Zo. Kom eens maken ze met dit een thuis. En toiletbal even een oorbal. Zo. Daar we die weer de muur. Wat zie je? Beetje. Zo. Kan we plannen leren? Daar. Zo. Plannen jullie? Zullen we een plan pakken? Zo. In de bakken. Dan gaan we smullen. We maar smulbaar. Oh. Oh. Smulbaar. Zie je een film bij? Zeg je nu? Turn te 5 graden. 10 minuten. Kijk op 5. Zo. Reden voor grending. Tijd van het hier met elkaar. Reden binnen. Wat zeggen we dan? Uptuigen toe. Dingen naar de wemmen. Smulpaard. Klaar?